är riktigt bra. Oh shit. Jävlar. Han gjorde så. Shit, okej. Jävlar. Oh shit. Oh shit. Man måste bara hålla för då. Oh shit, jag har aldrig hört detta. Ja. Alltså, Jag har aldrig hört något sånt. Han här är bäst alltså. Alltså när han bara typ nuddar. Han har nog växt upp med bilar också. Ja. Han ska köra dit. Ja, han ska köra. Ja. Nu jävlar. Vänta, vi går dit och filmar. Hallå, vi går dit och filmar. Jag kom. Vänta, vi står här. Vi kan stå vid bron, där det är perfekt mycket. Nej, vi står här. Nej, kolla på Audi där. Det är liksom Audi. Så. Jag ska bara vänta på dem. Så. Oh shit! Vänta, vi skiljer. Igen!